Dag 274. Efterdyningen från den massiva missilattacken som förstörde kritisk infrastruktur för eldistributionen har orsakat totala strömavbrott, inte bara i Ukraina, men även i Moldavien. Polens försvarsminister bad Tyskland om att det skulle förse Ukraina och inte Polen med deras luftförsvarssystem Patriot. Tidigare har Tyskland uppgivit att det skulle förse Polen med luftförsvar för att skydda den östra gränsen. Men idag uttalade den polska försvarsministern att deras gränsskydd skulle öka ännu mer om systemet placerades inne på Ukrains territorie, vilket även skulle öka Ukrainas skydd. Tyvärr nekade Tyskland denna förfrågan. Tysklands försvarsminister meddelade att Patriot-systemet är en del av NATOs integrerade luftförsvar, vilket i praktiken gör att det endast får användas på NATO-territorier. För att kunna placera dessa system hos en icke-medlem krävs det därför samråd med övriga alliansmedlemmar. Det är en högst rimlig hållning och till dags dato har västländerna istället försett Ukraina med dieselgeneratorer, tusentals elkomponenter för att återställa kraftnätet samt även bistått med specialistpersonal som kan delta i reparationsarbetet. Tyvärr kostar detta massor med pengar utan att adressera kärnpunkten. Visst. Just nu är det en omisslig hjälp och jag förstår inställningen då jag själv använder dessa dieselgeneratorer. Men i långa loppet skulle det bli billigare både för västländerna och Ukraina om man istället förbättrade luftförsvaret. Som Ukrainas president sa, för stunden skjuter vi ner närmare 75% av alla missiler. Om Ukrainas luftförsvar vore kapabla att skjuta ner 90%, då skulle Ryssland inte kunna orsaka så stora förödelser på det nationella kraftnätet. Just nu är det en överhängande risk att kraftnätet faller samman i mindre individuella nät. Många av er har frågat varför detta skulle vara av ondo. Är det möjligen inte bättre med ett decentraliserat kraftnät? Nyttan av ett nationellt nät består i förmågan att förse olika regioner med el från andra platser. Just nu har elproduktionen i öster lidit stor skada, vilket förhindrar möjligheten att producera tillräckligt med el. För att inte lämna dessa delar helt utan el har ukrainska myndigheter ökat elproduktionen i väst för att leverera överskottet till de östra delarna. När situationen blev som värst och Ukraina stod inför stora elbortfall planerade myndigheterna för rullande blackouter så att alla får tillgång till elektricitet några timmar per dygn. Om Ryssland förstör dessa viktiga sammankopplingar kommer det inte gå att koppla om elförsäljningen vid nödlägen och utsatta områden kommer stå helt utan el och vatten i veckor innan reparationerna är slutförda. Igår berättade jag om hur den östra delen är minst självförsörjande och därför extra utsatt, vilket bekräftades av den vice försvarsministern idag. Hon bekräftade även att Rysslands mål är att avleda ukrainarnas uppmärksamhet från de östra och södra delarna av Ukraina, men tillade samtidigt att det är en fruktlös strategi. Jag skulle dock inte så enkelt avvisa detta hot. Även ukrainska generaler ser en risk för en samordnad attack från Sumy och Zaporizjzja. Och vi har inte någon överblick över hur stor skada det skulle kunna innebära om elförsörjningen kollapsar. Idag bjöd Tysklands utrikesminister in till möte mellan G7-länderna i nästa vecka. Det som ett resultat av den senaste missilattacken på Ukrainas elförsörjning. Det verkar som att hela frågan tas på ett större allvar nu, men det går fortfarande för långsamt. Enligt The Institute for the Study of War tar det cirka en vecka för Ryssland att samordna en stor missilattack som sträcker sig över hela Ukraina. Som jämförelse tar det en vecka för G7 att organisera ett möte för ett samtal om denna attack. Det är verkligen inte goda nyheter. Även om jag hoppas på ett produktivt möte med en effektiv lösning på problemet. Om du är emot invasionen av Ukraina och vill stödja mitt arbete får du gärna köpa något i UA Supporter Online Store. Här finner du massor med artiklar med ukrainska symboler för att visa ditt stöd. Inte bara för kanalen, men även för Ukraina. Länk till shoppen finner du i beskrivningen. Tack för att du har tittat och vi ses i nästa rapport.